esset på kanden här igen. Nu har vi ytterligare slevet besök av Martin Kellerman, känd för Rocky, den jätteroliga seriestrippen som gick i Metro en gång i tiden. Och vi ska som vanligt börja med att ställa våra tre SF-bokhandeln frågor för mässan. Och den första är, vad läser du just nu? Idioten. Ifall du skulle kunna få ta med dig någon, en person, fiktiv eller på riktigt, död eller levande, till mässan och gå omkring, vem skulle det då vara? Ja, skulle du ta min tjej då? Har du någon favoritförfattare som är en inspiration till dig, som någon som en författare som betyder mycket för dig? Ja, John Fante heter jag, som jag gillar väldigt mycket. Som är ganska, som jag blivit ganska inspirerad. Tack så hemskt mycket för så fina svar. Kom och få era rockalbum signerade. Martin Kellerman, tack så mycket för oss. Thank you.